Ja, den staden vi har varit i nu, eller byn, eller vad man säger, alpbyn, den heter Sankt Firmin som ni ser på skylten här. Och den är inte stor, själva byn, vi kör igenom den nu, vi kommer ju denna vägen också. Så då var det dags att ge sig av härifrån och ni kanske har förstått det regnar. Ja, väldigt speciell resa idag med körde fel och välkomna till dagens episod. Till en början i alla fall ganska så blött. Men jag tycker ändå det är ganska fint med molnen som ligger som slöjor runt bergstopparna där till vänster. Fortfarande snö på topparna. Vi åker en hel del bil idag. Och vi passerar en del mindre städer, orter, ganska fina faktiskt. Många av dem är charmiga. Fina hus och kyrkor och lite av varje. Jag tycker det är trevligt att åka igenom de här franska byarna. Jag tycker de är mysiga på något sätt. Trånga gator, precis som här. Det är ett visst äventyr att köra igenom de här städerna. Kolla det här huset här rakt framför med de gröna markiserna. Vad fint det var. Och så kommer kyrkan längre bort här. Lite längre fram här nu om en liten stund så gör vi ett stort misstag. Och jag retade mig som fasen på det. För jag hade en viss koll på att vi kunde få problem om vi körde fel. Och jag på något sätt glömde av det. Och nu fasen körde vi fel väg. Och kom till en brant nedförsbacke. Och där har de en bom. Så höga bilar får inte köra ner där. Så vi var tvungna att vända och köra tillbaka 2,5 mil för att komma på rätt väg. Men jag ska visa en karta över det om en liten stund. Så vi åker vidare här nu tycker jag. Ja, längst ner till höger så ser ni Sankt Firmin. Det var där vi startade och så åkte vi på 1,85 upp till Sankt Théophrie. Och på slutet här såg ni att vi åkte bredvid en sjö. Det är de sjöarna här vid Sankt Théophrie. Men här var vi tvungna att vända. Vi skulle egentligen kört vänster vid Lamure här. Då hade vi kommit rätt. Så vi fick åka över berget här vid Lamotte istället. En liten smal jäkla väg. Där genade vi över.
Och vi får väl se hur det gick. Ja, vi kommer in i den här staden nu. Lafroy tror jag den heter. Den ligger efter Le Théophrie eller vad det hette. Jag speedar upp det lite grann så vi kommer igenom den här staden. Det var en gata rakt igenom. Ganska så slitet och trånga gator. Så inte så mycket att ha kanske det som var här. Tror jag inte i alla fall. Jag vet inte hur omgivningarna är här i och för sig. För att det var ganska fina och trevliga berg och dalar runt omkring. Så sen, grejen är det att nu när vi kommer fram här så står det 12% nedförslutning i 6 kilometer. Och vad vi inte känner till här är att man har satt en begränsning på 2,20 eller 2,30 längre ner. Och det roliga är att man möter långtradare så vi fattade ingenting. Grejen var att det var nerför som begränsningen var. Vilket gjorde att när vi kom ner en bit till precis efter detta så var det stopp. Fick vi vänta där helt enkelt. Ja, det var någonting om det. Känner du igen det här? Ja, vi var tvungna att vända och köra tillbaka och byta väg för att vi hamnade på ett ställe där vi blev omdirigerade för att bilen var för hög. Fast att inte GPSen sa något. Kanske något tillfälle? Ja, det vet jag inte. Men jag har faktiskt läst den. Och här går det ju rejält uppför. Les Prats var det, ja. Det är väldigt vacker natur i alla fall. I alla fall. Ska vi stanna här? Ja, det kan vi göra. Det går lite gräs. Så blir det perfekt. Tomt ute. Så att om det skulle vara någonting som går över vägen här så finns inte det med. 2,5 kilometer, sväng höger. Det gör det nog inte. Det är som en liten cykelväg där. Ja. Hur kan vi hamna här? Vi ska köra 2,4 kilometer innan vi kommer till en annan. Kolla ravinen här. Men älskling, vad läskigt. Du ska kunna kolla där. Jag får en svindel. Vad fin. Titta vad du kör nu. Det kittlar nästan lite när man kollar ut här, älskling. Kanten är ju inte så jävla... Men älskling, mitt och hela dagen där. Alltså här går det när man kör fel som vi gör. Då blir det alternativa vägar. Så blir det en grusväg på slutet här, ska du se. Fan att jag inte tog det på allvar, för jag har läst det tidigare. Men jag trodde det skulle skötas per automatik. Så som det gjorde nu, men inte att man skulle behöva vända. Utan att det kommer en, här kan du inte fortsätta, du måste köra till vänster till exempel. Nu är vi ute och kör på en sån här väg som vi brukar säga ibland. Åh, titta där uppe ser det ut som det går en väg. Där uppe är vi nu. Ja. Det är ju fruktansvärt vackert här. Ja, det är lite Sound of Music. Ja. Känsla. Men nu går den större vägen, de är dit. Men jag funderar hur vi kommer här. De kommer ut i vägen här och bara vifta. Stopp. Så går det inte att vända här så vi får backa hela vägen.
en sån här språkstolpe. Titta på så du ska få fett. Har du tumme upp? Nej, det gjorde Ja, jag tror snarare han ruskade på huvudet faktiskt, om jag ska vara ärlig. det. Som heter Mollard. Vilka vyer, va? Helt otroligt. Le Mollard. Ja, vad ska man säga? Vid ett tillfälle här så sa Carola, det känns lite som Sound of Music. Och man kan ju tycka att fasen, man kanske skulle stanna till och andas lite i de här miljöerna som vi färdas i nu. Men man är så koncentrerad på att köra och hålla tungan rätt i mun så att man man missar kanske någonting. Stanna och andas in luften och sådär. Det var faktiskt en skylt Grenoble, så att det är inte helt fel ute, även om jag tror inte att det kör speciellt mycket husbilar på de här gatorna. Då kommer det en bil så att vi släppte förbi honom. Rödljus här då. Så var det enda rödljus i den här bilen. Kolla det gröna vattnet där. Oj jävlar vad fint det var. Kunde de inte haft en utsikt här? Ja, på vänster sida här nere så låg det en sjö. Och det var en sån här sjö som ni vet kan vara turkosfärgad. Liksom väldigt stark färg. Och det såg så jäkla inbjudande ut. Men ja, det är alltid så, sådana här vägar, det finns liksom ingenstans att stanna. Du kan inte stanna för att gå ut och fotografera eller någonting sånt där. Utan ska man se det från uppifrån så att säga, så är det nästan omöjligt. Tyvärr, men det var en sjö där nere. Jättefint var det. Vad ska man säga om den här lilla turen vi har varit på? Det var en underbar väg att åka på. Även om den inte kanske var gjord för husbilar så visade det sig vara ett fantastiskt ställe. Här tänkte jag eventuellt stanna, men det var inte helt rätt där ändå tyvärr. Men vi ångrar inte på något sätt att vi tog den genvägen. Det var en genväg över berget istället för att åka 1,5 mil tillbaka och ta den vägen som var rätt, om man säger så. Så att vi valde att köra över berget och ja, men vilken natur. Vi njöt samtidigt som det var lite med skräckslagen förtjusning kan man väl säga. Nästa bil, de ligger på ett pärlband här, byarna. Den där trädet är släcker, undrar vad det är för något. De som hänger så? Ja, det är så hemskt. Eller vad heter Ja, jag vet inte. De är så hundra. Carola sa till mig, fasen det här är ju finare än Route Napoleon. Vi har ju lämnat Route Napoleon och är på väg upp mot Grenoble nu från Sankt Firmin. Och jag är benägen att hålla med. De här vägarna var ju helt fantastiska. Det regnade tyvärr i början, men det har ju blivit lite bättre nu. Det regnar inte längre och det är torra vägar och man får verkligen njuta av naturen så som det ser ut. Jag måste säga, jag sitter och läser kommentarer varje dag från folk som är oroliga för att åka ut i Europa av olika anledningar. Det kan vara att jag läste en kommentar idag där det stod att jag tycker det är läskigt det här med hur man betalar på ställplatser. Och alltså det är klart att när man är van vid att resa som vi gör så tänker man inte på det. Och men jag tycker det är jättesynd att folk bromsas av sådana, som jag kallar det petitesser, för det är verkligen små grejer det här med exempelvis betala en ställplats eller vad det nu må vara. Många ställen har ju gratis parkeringar till och med, du inte ens behöver betala. Och sen det här med språket, det är också synd. Och likadant det här föraktet då som finns över fransmän. Fick också en kommentar att nej, jag tycker nog att fransmännen är ett grinigt folk. Alltså
lite småtjurigt och grinigt folk och därför så vill inte jag resa i Frankrike. Det är lite olika typer av kommentarer. Jag tycker det är jättesynd för man missar så jäkla mycket. Jag skulle vilja säga sluta och köra full fart genom Tyskland och Frankrike. Bromsa upp lite och bejaka det som finns runt omkring i dessa två länderna, för att det är inte autobahn och motorvägar utan det är faktiskt ett arv Europa har, dessa vackra platser som inte finns någon annanstans. Och om man är väldigt sugen på att bara dra rakt ner till Spanien, jag kan inte säga annat än varsågod, men man missar mycket. Man missar jättemycket och det tycker jag är synd. Är det tömningsstation? Jag tyckte det var här du sa att de tackar för gratisplats. Nej, inte gratis. De tackar ändå borgmästaren för att de har gjort så fint. Det var det här som man såg på bilderna, att det är så här. Ja. Vi bara ta en då. Så vi backa upp här. Ja, det är väl tre. Jag vet inte vilket som är trevligast att titta på. Ja, där vill jag titta på. Ja, okej. Vattenfall. Ja. Här är nästa. Långt där uppe ser man, det ligger ett samhälle där uppe på kanten av berget. Jag vet inte om det syns i kameran, men det rinner ett jättevattenfall ända uppe från bergskanten och så ner i ravinen. Ja, det är en rätt häftig ställplats. Jättefin. Och den ligger ju inte mitt i något industriområde eller så, utan den ligger utanför ett villaområde här med bergerna runt alltihopa. Alla molnen och det ni ser här, bakom de molnen så är bergstopparna. Det är jättehöga berg här bakom. Vi såg flera skidanläggningar, alltså alpina skidanläggningar här också när vi åkte förbi. Vilket väder vi fick, det har ju regnat stora delar av dagen. Ja, väldigt speciell resa idag med körde fel och fick vända och fick köra ett par mil extra bara för det. Vad är det här för någonting? Vad är det här för små pluttar? Hallå Ali? Hej? Aha. Är vi framme? Är vi framme? Är vi framme, vet jag? Jag vet inte om man ser det, men det är en sån här fallskärmshoppare som precis hoppade från berget där uppe. De flyger länge innan de kommer ner. Långt där. Ja, men det var en trevlig ställplats vi hamnade på, måste jag säga. Och helt nya duschar och toaletter hade de där borta. Jättefina. Man fick en kod när man körde in här.
Och så fick man trycka in den koden för att komma in på toaletterna där. Och så har jag sett 2 stycken som hoppar fallskärm här uppe nu. Det var ju fräckt ju. Man svävar så fint ner. Det är därför det är en massa vindflöjlar här. Det är för att de ska se vad det blåser när de landar. Jättestort och vidunderligt. Nu har månen lättat från bergen där uppe. Ser du det? Man ser hur mycket snö det är där uppe. Så att, men nu ska jag, för att jag har haft en sån tuff resa framför mig idag, så får jag ta en bira idag. Det här är en sån från... Från vad heter det? Camargue-regionen. Det är en flamingosöl i alla fall som heter Blondie, så att den här är ju lite ljusare. Men alla de ölen, jag köpte 4 som jag testade. Jag har testat 2 innan, de har ju varit grumliga allihopa, så det är säkert den här också. Se hur det ser ut. Den här skummar ju inte som de andra gjorde i alla fall. De andra fan tog en halvtimme att hälla upp. Nej, den kunde jag bara hällt rätt ner. Den luktar gott, den får inte du lukta på. Det luktar inte alls. Det luktar. Var det ingen gojs i botten? Nej. Den är på 15%. Nej, 5%. Usch, den var bäsk. Det första var godast, den som smakade citron. Det här var en ale. Den var skitgod. Den var inte bäsk den här. Nu ska jag sätta mig och försöka ladda ner filmen som ska ut imorgon. Jag lyckades inte med det i morse. Det var lite för dålig mottagning där i bergstrakterna där vi stod. Men det är så Camping Car Park som vi brukar stå på, eller som vi ofta står på. De har oftast internet, men de har en antenn för det mesta. Och då måste man stå bredvid den med bilen för att det ska funka bra. Ibland har de 2 antenner, då funkar det bättre. Jag tror det funkar riktigt bra på 2 ställplatser. Av Camping Car Park. Vad kan man ha varit på nu? 15 stycken kanske. Det här som är systemet som de har här, det är ju en variant av Camping Car Park med de här elektroniska stolparna och så betalautomat. Vi har varit på 2 ställen tidigare med exakt samma betalsystem alltihopa, det heter samma. Man kunde slått in om man var kund där. Jag gjorde ett konto när vi var på det här stället som jag pratade om förut. Som också var härifrån. Men det var så krångligt så jag försökte inte liksom tala om för dem att jag var kund. Det var bättre att skriva ej kund. Det glömde jag ju säga också. Vi ska göra pizza idag i ugnen. Så det blir spännande att se resultatet av det. Det är inte helt lätt att göra pizza i de där husbilsugnarna, men vi ska testa det idag. Så får vi se hur det blir, om vi får fin färg på pizzan. Nu är det varmt det. Det är jävligt varmt. Jag ska ta med den här då. Det är lämpligt att ta med den här. Eller de här med det. Oj. Men älskling, det blir jättebra. Akta du slår huvudet där i... Vi släpper ut värmen här. Oj, kolla den här pizzan. Hade jag kunnat ge doften också så hade ni beställt en sån här. Jag tror det är enklast att klippa med saxen. Ja, det kan vi göra. Satan vad gott det ser ut där. Luktar gott. Grymt. Ingen regn. Det regnade lite igår kväll, men det var ju trevligt. Vi slipper regn på morgonen. Vänta lite, Alice, får jag öppna dörren. Nej.
Härligt. Bergstoppar där med. Fåglarna kvittrar. Ja, går ut med hundarna. Och du till gräset och sprang, Alice. Vilket väder vi har här. Herregud. På dagarna blir det ju rena sommarvädret alltså. Igår kväll var det 6 grader. Då var det lite svalt, men nu är det fantastiskt. Och har ni sett bergen här uppe? Det rinner ett vattenfall längs med hela berget ner längs kanten där. Så jäkla fräckt. Jag vet inte om kameran fångade riktigt, men häftigt är det. Nu går färden vidare norrut och jag vet faktiskt inte riktigt vart vi ska. Vi har Annecy som ligger väldigt, väldigt nära. Men det är onsdag idag. Jag funderar på om vi ska dra oss till närmaste platsen mot Annecy. Så att vi relativt tidigt åker till Annecy i övermorgon. Och förhoppningsvis få plats på den enda parkeringen som finns där. Kanske till och med att man står och väntar lite tills någon eventuellt åker om det är fullt. Men det är ju så, vi vill hemskt gärna till Annecy. Vi gillar det stället och det finns ett ställe att stå på. Så att ja, det är lite klurigt det där. Men om man kommer vid rätt tid, jag tänker någonstans mellan 11-12 där när folk börjar röra på sig. Då kanske det blir någon ledig plats. Det är det enda sättet för oss att förhoppningsvis få en plats. Förut idag så kom det ett stort jäkla militärplan, typ lastplan eller någonting, jag vet inte. Sen är stor, ser ut som en stor bombplan nästan. Lågt som fasen och så flög den längs med berget här, hela vägen bort. Det såg ut som den skulle störta för man får liksom inga perspektiv emot berget. Det såg ut som den höll på att flyga in i berget flera gånger. Och så försvann den bara. Den stack aldrig upp ovanför utan den flög längs med berget. Han måste ju suttit och flugit manuellt hela tiden alltså. Jättefin ställplats det här med helt nya duschar. Ja, ställplatsen är ju ny i sig, men det märkte man i duscharna och toaletterna där. Det såg ut som om ingen hade använt det någon gång. Dock hade de gjort konstigt med fallet så vattnet rann ju för fan ut. Jävla klåpare som har gjort de duscharna där. Men ja, det är så det är. Annars var det väldigt, väldigt fint. Det enda som är en nackdel med den här ställplatsen är det att det inte finns några sopor. Så det får man ta med sig. Lite zigzag här. Ja, det är lite zigzag. En jättefin ställplats. Det är lite kul när platserna är lite annorlunda. Ja. Ingenting vi har sett förut. Nej. Det är ingenting vi har sett förut. Och så med snöklädda berg också. Det är 17 grader ute, älskling. Ja, vad härligt. Och ni hänger med på våran cykeltur, tänkte jag. Kolla de vita snötäckta topparna där uppe. Och inte på mig nu då. Den ser ju inte så aptitlig ut. Ja. Ett jättestort tack till allihopa som har varit med idag. Fasen var roligt. Jag skulle vilja passa på att påminna alla er som inte är prenumeranter. Tryck gärna på prenumerationsknappen. Det är gratis och vill man avprenumerera så trycker man bara på knappen igen. Det är ett jättebra sätt att stötta våran kanal så att den växer och vi får fler prenumeranter helt enkelt. I nästa episod så blir det Annecy, som ni förstår, en helt underbar stad. Vi tar en cykeltur som inte slutar riktigt som vi hade tänkt oss. Ha det nu skitbra allihopa så syns vi snart igen. Hej då!